Säkerhetsvakter som bara, vi måste få ut er, vi måste få ut er. För du har tagit studenten, IKS. Ja, ja. Men sen så när jag kom till gymnasiet så var det som att jag tog det lite för givet. Så när jag typ mejlade dem och bara, hej, jag kommer missa lektionen för jag ska jobba. Så de sa, är du dum? Ja. Du kan inte jobba när du ska gå i skolan. Nej. Du får göra om ditt schema. Typ. Och jag bara, aha, nej, ni får inte. Började de förstå sen till slut att så här... När Young Warriors kom så såg de det och bara, aha. Ja, vi fattar. Det är ändå... Han gör ändå seriösa grejer. Men du failade liksom inte gymnasiet? Nej, men jag gick ut med typ 80% frånvaro. Men jag hade inte ett enda underkänt liksom. Nej, har du fattat liksom att alltså, efter det har liksom blivit världskänd? Nej, det är en jätte weird sak att tänka på. Det känns ju inte verkligt på det sättet. Liksom. Men det ska du nog inte heller göra. Omar, ni kör... kollega och vän, hade en konsert i vintern på Cirkus i Stockholm. Och då kom det folk från liksom, alltså varje kontinent. Konserten var slut och han hade gått av scenen typ. Och så tände de upp där inne liksom. Och så var det som att alla, hela publiken bara såhär, vände sig från och tittade på scenen typ bara. Och så vände de och tittade på liksom oss på med Felicia och de vi var med. Du vet, det var såhär säkerhetsfaktor som bara, vi måste få ut er, vi måste få ut er. Hur känns det här? Alltså otroligt. Jag längtar efter att såhär gå ut och känna brisen. Eller hur? Tack snälla för att ni kollade på det här avsnittet med Edvin, och så stort tack till dig att du var med. Tack för att jag fick vara med. Tack för allt du har gjort med mitt hår. I've been blessed. Hejdå. Hejdå.